Ettorna på Ljungbyskolan i Falkenbergs kommun håller på med ett läs- och skrivprojekt med hjälp av lärplatta. I förskoleklassen lär eleverna känna lärplattan som verktyg. Och nu i ettan används lärplattan bland annat till att skriva olika texter. Eleverna arbetar i par och utvecklar samarbete, skriva, prata och lyssna. Ett annat sätt att väva in NO och SO var arbetet med barnkonventionen från FN-dagen. Med samarbete, drama och inlevelse fick eleverna mening med textarbetet. Hela skolan lyssnade till ettornas redovisning. Vi har ett gott samarbete med IT-pedagogen som tipsar om appar till vår undervisning. Letterskol är en stor favorit för många av eleverna. De tränar in bokstäver och siffrornas form på ett väldigt lustfyllt sätt. De arbetar ensamma eller tillsammans. Skolstil, det är en smidig skrivapp. Eleverna kan också lyssna på vad de har skrivit. Vi använder Book Creator mycket. Den används till redovisningar, utvärderingar, sagor och som här till mattesagor som eleverna skriver själva och frågar de andra. Med lärplattan så ger eleverna samarbete, glädje och delad kunskap. Den inre motivationen ökar. I vårt sagotema använder vi lärplattorna och alla Annas gosedjur. Anna visade en saga som hon hade gjort och skickade sedan ut eleverna på eget skapande i par. Barnen fick planera hur figurerna skulle agera på bilderna. Och sen var det dags att skriva ner sagan. Vi lärare använder lärplattan till att göra egna instruktionsfilmer till undervisningen. Alla sitter och lyssnar på filmen och de som behöver lite extra tid kan titta så många gånger de behöver. Tack från oss i ettan i Ljungbyskolan.